Titeln är Go Gone. Det är egentligen en del av en serieverk, men den här lilla puppan är den minsta, den lilla babypuppan kan man säga. Så det finns ju fler än den, men den är min favorit. Jag höll på då att jobba kring ett tema som var en brudkista som var tänkt till min dotter. Att jag gjorde olika objekt som skulle finnas i den här brudkistan. Och det var delvis bestick och såna här saker. Och de var gjorda av det som såg ut att komma från naturen. Men jag saknade liksom något textilt i den här kistan. Jag var på en plats och så såg jag de här att det hängde sovsäckar som var på tork upphängda inomhus. Det var liksom, det var då jag kom på det, att jag ville liksom göra en skulptur, och när jag såg dem så såg jag ju att det är objekt, och det är textila objekt liksom, och det kan jag göra, kände jag. Så jag blev liksom väldigt glad över det. Ursprungsidén var att det skulle vara 3 stycken. Så det skulle vara min familj då. Min dotter och min man och så jag. Så jag gjorde 3 från början. Men sen blev det ju fler. Jag har gjort många fler sedan dess. De blev ju väldigt organiska. Det är ju inte liksom en tydlig sovsäck så. Utan det är ju mer som en... När de hänger så där i liksom från taket, så ser jag ju på dem som kroppar mer. Att de blir liksom oformliga kroppar som har blivit lämnade. Liksom ett övergivet camp eller en plats som har varit bebodd. Som har liksom bara stått still. Och de har blivit kvar och de hänger där liksom. Det är den bilden jag har när jag ser dem. Och sen påminner de också om liksom fjärilspuppor på nytt födelse och det. De är också alldeles uppenbart bara sovsäckar. De är bara det de är. De är inte någonting annat heller liksom, men man kan... Det kan vara både abstrakt och figurativt på det viset. De har, alltså nu är det ju bara den här ensamma lilla puppan som är min favorit då. Så jag vet ju att de upplevs på olika sätt, om de är många eller om den är ensam. Och jag hoppas väl att den ensamma kommer liksom... Jag hoppas väl att den kommer bli beskyddad och omhändertagen där den hamnar.